Jag ser ingen negativ påverkan från lågkonjunkturen och det är i första hand på grund av att probiotikamarknaden har historiskt inte påverkats av lågkonjunkturen. Den har fortsatt att öka under hela 2000-talet så här långt. Vi har inga signaler från någon att så skulle vara fallet heller, så svaret är tydligt nej på den frågan. Jag skulle påstå att den är mycket stor. Vi har bara börjat med tillväxten på kosttillskott och ett av de bästa bevisen för det var faktiskt helt nyligen i slutet av augusti där vi gjorde ett nytt avtal i USA med Pharmavite, vårt största avtal i USA så här långt inom kosttillskott, där den produkten som heter Probimagi i Sverige kommer att säljas över hela handeln, livsmedelshandel, alla drugstore chains i USA. Så vi täcker ju bara ett begränsat antal länder så här långt och den stora potentialen finns fortfarande framför oss på den här sektorn. Ja, vi har ett patent som ligger i vår främsta produkt nästa år som går ut och det bästa svaret på frågan är egentligen att vi har många patent som ligger kvar kring den här teknologin. Jag tycker också att det är väldigt tydligt att vi i slutet av 2010 gjorde två stycken mycket stora avtal, det med Danone och ett annat viktigt avtal med Institut Rosell för den här teknologin. Och de var så alltså långa avtal, 7 år i fallet Institut Rosell och 10 år i fallet Danone. Och det är väl det bästa beviset tycker jag på att vi har en försvagad patentsituation men fortfarande en tillräckligt stark patentsituation för att skydda den här teknologin. Arbetet med de förberedande studierna inför ansökningarna till EFSA fortlöper enligt plan. Det är framförallt två stora studier, en för maghälsa och en för immunförsvar som vi vill komplettera med. Den ena har redan startat så den har gått igång enligt plan och vi ligger långt fram i planeringen och i startgroparna kan man säga för den andra studien. Så det är fortfarande med mål att lämna in ansökningar av de här färdiga under 2012. Jag vill vara lite försiktig med att vara specifik på vad vi gör därför att våra konkurrenter pratar inte så mycket om det heller. Så det är framförallt ett konkurrensskäl som vi inte pratar om specifika produkter. Men det som är värt att säga det är att vi vill ha en bra balans mellan både korta och långa projekt. Så det är dels klinisk utveckling av helt nya produktplattformar. Det tar lite längre tid. Vi pratar kanske om 3 till 6 år till lansering. Men vi behöver också projekt och vi har projekt där det handlar om kanske något år. Det är alltså varianter på befintliga kliniska plattformar. Det är mer produktutveckling än klinisk forskning. Så vi jobbar på båda de här, men mer specifik än så vill jag inte vara.